Hej, vi heter Innocent. Naturen kan frukt och vi är riktigt bra på smoothies. Vi plockar den bästa frukten, sedan skalar, pressar vi och blandar den åt dig så att du slipper kladda i köket. Vi använder bara sånt som du hittar i naturen. Alltså inga trädgårdstomtar eller andra konstigheter. Innocent smoothies. Frukt, frukt, bara frukt.